faktiskt säga några ord innan det sista bandet kliver på. Och jag skulle vilja säga så här att... Några ord. Ja. Det är så här att det här började egentligen för en 3-4 år sedan. Då vi blev kontaktade av en massa folk som ville vara väldigt intresserade av Morbid. Och vi började då träffa varandra faktiskt. Och tänkte att det var väl kul. Och det egentligen kulminerar idag med den här releasefesten för skivan som då är allting som fanns. Jag har till och med en liten fusklapp här som jag ska läsa på. Man kan väl säga så här att vi som höll på i bandet då, det var några som spelade ganska länge och några var med bara några månader. Till exempel jag. Vissa var knappt ens födda. Det var de själva som sa. Men vi har väl kommit fram till så här att det är ingen av oss egentligen som kanske, det är ingen av oss som har drivit bandet Morbid på 25 år. Och vi började inse att vi kommer att tjäna faktiskt lite pengar på det här eftersom vi får royalties på skivor och vi säljer lite t-shirts och grejer. Men vi kände väl också så här då att det är ingen av oss egentligen som kan ta credit för bandet. Som jag menar, vi kan göra det allihopa, men inte liksom att någon har drivit på det. Dessutom så ska man ju inte glömma bort att en av anledningarna till att Morbid blev så stort som det blev är ju faktiskt på grund av Pelle. Ja, han finns ju inte här längre. Pelle. Skål! Så, vi har egentligen tänkt ut, vi har börjat fundera, så vi kommer fram till vad sjuttsingen ska vi göra med de här pengarna som vi faktiskt tjänar. Det är inte jättemycket, men det är ändå en del. Och då har vi tänkt att vi ska ha, vi har en liten sammankomst varje år då vi faktiskt käkar middag med varandra och umgås. Och det är väldigt trevligt. Men det blir mer pengar än så. Så vi har faktiskt tänkt oss att instifta ett pris som vi ska dela ut varje år. Och det här priset är någonting som vi ska ge till en person eller en organisation som faktiskt har gjort någonting i sann underground-ande utan att vara någon sellout eller någon posör eller någonting. Och någon person eller organisation som gör något som vi gillar. Och vi kommer att dela ut det här priset nu. Och det är på 10 000 kronor. Den person vi ska ge priset till är en person som faktiskt inte, eller han är mest känd för att han har dokumenterat dödsmetallscenen under de senaste 25 åren. Han har, ja, inte alls. Nej, men det är en person som vi är väldigt glada över att få ge det här priset. Ge någonting tillbaka för allting han har gjort. Och det är ingen mindre än Jon Kristiansen, Metallion. Och nu hörni, har vi efter prisutdelningen då, så har vi en sista sak för ikväll som ni säkert vet vad det är. Vi har av många skäl beslutat oss för att inte spela själva ikväll med Morbid. Ett stort skäl är ju att vi inte har någon sångare. Så att vi har försökt ge er någonting som ska vara minst lika bra eller faktiskt ändå bättre, skulle jag säga. Och jag skulle därför vilja be bandet Mörbit att komma på scen. Tack för oss, ha kul!